Ju fler käglor folk slog ner, desto mer pengar skulle de få ihop till fågelområdet. Så barnen skulle övningsspela innan turneringen för att bli bättre på att slå ner käglorna. Jo du, nu ska du få träna med något som inte spricker eller skvätter. Åh, bra. Ni är här. Vi måste avboka turneringen. Avboka turneringen? Vi har ett stort problem. I vanliga fall ställer jag i ordning bowlingkloten och herr Berg sorterar skorna. Men min fru har haft ont i ryggen så vi bytte. Och nu sitter min mans fingrar fast. Jag måste köra honom till doktorn. Eftersom jag inte kan styra med bowlingklots händer. Nej! Det finns ingen som kan dela ut skor eller göra i ordning alla snacks. Det kan vi göra. Vi har alla skor här borta. Oj! Oh, nu åker vi till doktorn innan du har sönder något mer. Oroa er inte. Vi kommer se till att allt fungerar på nolltid. Skon med grönt nummer var minst. Då måste gröna storlekar vara till små fötter. Skon med rött nummer var lite större. Röda storlekar måste vara till lite större fötter. Skon med blått nummer var den största. Så blå storlekar måste vara till stora fötter. Om man parade ihop samma nummer och samma färg så fick man två skor som var i exakt samma storlek. Nicke, vad gör... Aha. De olika färgerna visar att det är olika sorters skor. Hur kunde du lista ut det? Du är en rätt så smart stadsunge. Min högra sko är för liten. Och jag kan inte gå rakt. Jimmy har redan två skor med samma färg och nummer. Så vad är det för fel på hans högra sko? Nicke fattade inte vad det var som var fel. Skorna var precis likadana. Var det det som var problemet kanske? Jimmy hade på sig två vänsterskor. Har jag två vänsterskor? Varför upptäckte jag inte det? Nicke hade äntligen lyckats sortera skorna rätt. Ja! Beredd, Nicke? Han hade till och med hittat rätt storlek till sig själv. Alla gjorde höga poäng. Och insamlingen blev en stor succé. Och småfåglarna fick sitt häckningsområde.